alla människor oavsett hur bra man sjunger. Ska ha rätt att sjunga. Det handlar inte om att det ska vara så där fint. Eller att det, alltså det är ju ett mål förstås att det ska bli fint. Men det viktigaste målet är att man kan få släppa ut sig själv och få vara en sjungande människa, även om det inte är fantastiskt det som kommer ut. Utan det fantastiska, det är det som händer med en själv, med själen liksom. Som gästartist i Stockholm sjunger så känner jag att jag inte vill vara gästartist, utan jag vill vara med i kören istället. För det är så himla fin stämning och showen är helt fantastisk, han har sån energi. 'Cause you have friends. Don't give up, you're not beaten yet. Alla kan verkligen, alla är välkomna. Glädje, energi och fantastisk känsla.